fan som helst. Tore Wretmans fyra recept. Nej. Hoppsan. Ding dong, Lasse Berghagen. Ska vi tänka på, jag kan berätta en historia, en kort historia. Lasse Berghagen var här förra året. Då nådde han ända upp till, titta på den vita kanten ovanför baren, det är röret där uppe. 3,40 är det. Han bara nuddade med hårtofsen där uppe. Han är ju grymt lång alltså. Så kom det in en man, ska ni veta, med en trälåda i famnen. Och det spelade oerhört vacker musik. Och Lasse hade petat i sig en 5-6 öl. Det märks ute på en sån lång kropp. Han kan ju ta i sig 50 utan att det märks. Och då säger han till mannen som kommer in med den här trälådan. Vad har du i trälådan? Det spelar ju så vackert. Det var Satie och det var Grieg, det var Chopin, det var Dalí, det var Boogie Woogie. Det var allt möjligt fin pianomusik. Sa jag Dalí. Ja, men det var han spelade ju inte så mycket själv. Han gick tonsatt ju mest. I alla fall så säger mannen som kommer in med trälådan. Titta ner får du se och ställer upp trälådan. Chatullet, den här rosenträ, asken alltså. Humidoren, kallar det vad ni vill. Man kallar det bara inte för toalettstol alltså. För då blir jag vansinnig på det. Så fällde han upp lådan då, och det spelade väldigt vacker musik. Och Lasse, han behövde bara luta sig över och titta ner i lådan så lång och höjd, som bra höjd tar han va. Som han var en sån Norlin 57, han fattar ni. Han kollar ner och säger, vad det var det jävligaste, för där sitter en liten, han kan ju svära, han är ju artist alltså, han kan göra vad han vill Lasse. Titta ner i lådan, där sitter en liten man på en riktig liten flygel och spelar piano med riktiga små fingrar och små nagelband och små naglar. Hur klipper han de små naglarna? Jag tänkte, hur gör jag? Hur knappt så jag kan klippa med mina tjocka fingrar. Men det behöver vi inte veta, för det är en historia detta. Vi skiter i det, vi går vidare. Hur i helvete har du fått tag på den, säger Lasse Sverige. Och så säger han, jag var uppe i Alingsås, säger mannen som kommer in med den här lådan. Och där uppe köpte jag en Aladdins lamp, en lampa, inte slampa utan en lampa. För 40 spänn. I en sån här prylbord. Jag har så mycket skit upp i Alingsås. Så jag köpte den här lampan. Och när jag kom hem och skulle putsa den så kom det upp. En ande ska du veta, säger mannen med lådan då. Som såg ut lite som Carola Häggkvist om ni tänker på. Hon är ju väldigt kraftig upp till sådär. Men smal. Hon har väldigt smala vader. Som en hjortkalv alltså ner till sådär. Sådär. Fast lite blå genomskin och lite med. Som Dan Ekborgs röst var det också. Om ni har alla den här Disney-filmen så är det oftast Dan Ekborg på svenska som är i anden. Det är så såg anden ut. Det är också lite för mycket information, men det är en historia detta. Och då säger han, och på den vägen ner, och jag fick den och den andra, den här trälådan. Lucky you, säger Lasse Bergman. Vi pratar engelska, han pratar en massa språk, han kan allting. Fy fanken, lucky you, säger han. Men du, och så tar han fram den här lampan från innerfickan och lägger över den till honom och säger, du får den, för jag vill inte ha honom längre. Han säger bara en sak, tala tydligt, för han hör så väldigt dåligt, anden, jag gillar honom inte. Och Lasse tar emot och börjar gnida på den här lampan. Det tog en stund. Han kanske låg och sov, han kanske var på toaletten, anden, eller han har ingen lust att svara. Så är det ibland när det ringer hemma, jag svarar inte nu. Och till slut så svarar jag ändå, för det är jobbigare när de ringer många gånger. Jag tänkte, det kanske har hänt någonting. Så jag tror anden fick. Efter en stund, pum, kommer han upp där med Dan Ekborgs röst, lite Carola Häggkvist fast genomskinlig så här, smala ben. Så man fattar ju, han kom ner i lampan, men sen resten, nu fan fick han ner den klumpen där uppe. Det behöver vi inte heller veta, det är också för mycket information. Och då säger anden så här, jag är din ande, Lasse, han kommer inte vara, heter Berghagen, heter, ja just det, förlåt. Lasse Berghagen, jag är din ande, du har tre önskningar, eller två önskningar sa han förresten. Så Lasse sa, affärsman som är, tre har jag, nej två är det, det är tre per sekel, ett är redan mannen med pianolådan i träasken med några små nagelband. Jaha, säger Lasse, vad vill du önska dig då, frågar anden. Då vill jag ha 1 miljon kronor, säger Lasse Berghagen. 1 miljon, det är ju ingenting. Han kunde ju sagt 1,2 miljoner och köpt sig en tvåa i Kolltorp exempelvis här utanför Göteborg va. Fast då tänkte jag säga, vad är det han bor? Järvsö. Järvsö, han bor ju i Järvsö va? Skulle han pendla upp och ner där till den här tvåan och upp till Järvsö? Det är ett fint hus han har det. Nej, så dum är inte Lasse. Han tar hellre cash. Anden säger simsalabim och det hoppar en stor mängd grodor härifrån. Nu skulle jag ha gjort 1 miljon sådana, men jag har bara en käft. Tyvärr, det låter helt konstigt när jag säger det. Men så hoppar de här emot Lasse där han sitter och säger, gud vad äckligt, det kommer en stor grupp grodor emot mig. Är det bibelsk tid detta, eller vad är det som händer? Nej, så han. Jag sa ju kronor, jag sa ju inte grodor. Nej, men jag säger ju det, säger gubben som hade lådan från början. Du skulle tala tydligare, han är gammal och konstigt. Säger, du tror väl fan inte att jag önskade mig en 30 cm lång pianist. Den är rolig. Alltså det är en sak. Ah, ja. Den är lite snusk. Och därför ska vi spela hyllningssång till Lasse. För att han är så rolig människa. Och han har ju firat av sin raket många gånger, den gruppen. Inom hemmets väggar i och för sig, men ändå kan man tänka sig. Varför skulle han vara undantag?
Så vi ska spela oss av.